alla moderna teorier, så fysikaliska teorier, så utgår man från att det finns en maximal hastighet. Och den hastigheten råkar ljuset ha. Därför pratar vi om ljusets hastighet. Vad som är viktigt med den här hastigheten är att det säger någonting om hur man kan påverka och påverkas. Hur information kan fortplantas. Hur fort man kan sända meddelanden fram och tillbaks. Och skulle man ändra på det här, att det inte är på det, då blir det saker och ting jättekonstiga här. Utan då måste man göra om alla fysikaliska teorier. Och det här med att ljusets hastighet är ändlig och att informationshastigheten är ändlig, det har man gjort ofantligt många experiment om. Det är helt förbluffande. Om man nu skulle hitta en annan egenskap hos neutriner då, som skulle passa in i någon av våra teorier. Utan det betyder en radikal förändring av allt vi känner till. Och till exempel då Einstein, att i hans teori att det finns en maximalhastighet, så ligger den till grund för att det får som följd att till exempel en massa kan omvandlas till energi. Som är grunden för hur solen funkar och hur kärnkraftverk funkar och en atombomb funkar. Och man skulle kunna utgått från detta. Om det är så att solen funkar och kärnkraftverk funkar, då hamnar man i Einsteins teori. Så hur i himlens namn skulle man då kunna hitta en ny teori som förklarar också detta? Trots då att neutriner rör sig fortare än ljusets hastighet. Låt oss säga att fysiken har en kraftig utmaning framför sig om så är fall. Därför att det är så oerhört många saker som skulle revideras. För det är också en del i den moderna naturvetenskapen, att man har ju lyckats förklara så många fenomen som alla hänger ihop på något sätt. Och hela detta nätverk utav egenskaper och fenomen som vi känner till i naturen och som vi kan förklara så mycket om, måste då på något subtilt sätt ändra sig. Och det vore jätteintressant, men det är också väldigt svårt att se hur man skulle kunna göra det. Det betyder inte att det är omöjligt då. Men att just det här experimentet skulle visa det, när det är en sån liten avvikelse och när det är så mycket som går fel, och där man bara sysslar med saker som vi tror att känna till dessutom, det tror jag är väldigt osannolikt. Naturvetenskapen, så har man ju att naturvetenskap bygger på tidigare naturvetenskap. Man bygger större och större strukturer, att vi får bättre och mer kunskap. Och skulle det här vara riktigt, då är ju det en fantastisk sak, för det skulle innebära en jättemöjlighet för att bygga väldigt mycket ny kunskap då. Vi skulle som sagt behöva fundera om allt inom modern fysik. Vi har ju haft en jättebra teori om partiklar rör sig och allting fungerar. Sen 1600-talet när Newton kom på sina teorier. I hans teori så förutsåg man att saker och ting kunde röra sig med oändlig hastighet. Men det visar ju Einstein att 1905 då, först med sin speciella relativitetsteori, 1915 med sin allmänna relativitetsteori, så verkade inte världen fungera, utan det tycktes finnas en maximal hastighet som råkar vara ljusets hastighet då. Och då fann man då att Newtons teori, Newtons idéer då, de fungerade jättebra så länge man rörde sig med hastighet som var lägre än ljusets hastighet, mycket lägre än ljusets hastighet. Men de hade en begränsad noggrannhet, och ju fortare för saker och ting rörde sig, ju närmare ljusets hastighet man accelererade upp dem till, desto sämre fungerade Newtons teori, och då behövde man använda Einsteins teori då. Så man fann att Newtonsk mekanik, Newtonsk teori hade ett begränsat giltighetsområde. Det är jättebra på vardagliga fenomen, därför att vi springer inte omkring med 300 000 km per sekund. Det är väldigt, väldigt snabbt. Ljusets hastighet, eller den absoluta hastigheten då. Utan det var bara när man kom upp till de hastigheterna, man märkte av de här avvikelserna från den gamla teorin. Så det är därför vi fortfarande lär ut Newtons teori. Därför att den är mycket enklare att använda än Einsteins teorier. Den är jätteanvändbar då i jättemånga sammanhang. Men inte alla sammanhang. För att man ska få GPS och annat funka, så måste man alltså ta hänsyn till de här korrektionerna, därför att man kräver så himla hög noggrannhet. Man vill ha så himla hög noggrannhet. Och då är det lite, måste man, för att få den här noggrannheten, då måste man då ta till Einsteins teori då.
Så man ser att man har alltså bytt en teori mot ett annat teoriramverk som då ger den gamla teorin som ett specialfall vad som händer vid låga hastigheter. Så man slänger inte Newtons teori i papperskorgen bara för att man har visat att den har sina begränsningar. Framsteg innebär inte bara att man hittar nya teorier. Det innebär också att man hittar de gamla teoriernas begränsningar. Vad är då vetenskaplig metod? Grunden för vetenskaplig metod är att man kan kolla varandra. Att vi tillsammans kan nå kunskap i högre utsträckning än vad var en själv kan göra. Och det kräver då att man kan granska varandra. Och då kan man ju fråga sig, vad krävs för att man ska kunna kolla vad den andra gör? Och dels måste man ju tala om vad man har gjort så att den andra får chansen att reagera. Tycka om det man har gjort det är rätt eller fel. Sen så spelar det roll vad man sysslar med. Och vad man har kommit på. Det kan ju vara att man har en idé och gissar sig hur någonting är. Alltså man har en hypotes. Eller också kan det vara att man gör en oväntad upptäckt. Men i slutändan så måste det vara så att andra måste kunna kolla det här. Och vad krävs för det då? Ja, det krävs ju att det finns någonting som inte ändrar sig under den perioden när den andra personen börjar kolla det här. Till exempel så trodde människan att jorden var platt länge. Och det var ju en hypotes då. Och det var dessutom en falsifierbar hypotes. Och det är också något som präglar vetenskap. Att det man säger måste kunna vara så pass skarpt så att det är fel. Därför att genom att det kan vara fel så kan man lära sig av sina misstag. Och det är väldigt viktigt. För vi gör alla misstag. I fallet att jorden var platt och så visade sig vara tokigt när man börjar göra sig utav stora avstånd jämfört med jordklotet. Så de gamla grekerna kom in på att när jorden är inte platt, för jorden är rund. Det var när man hade börjat röra sig över avstånd som var rätt stora. Och sen dess har vi ju mätt jorden väldigt noggrant, mer och mer noggrant. Och vi har kunnat putsa på våra mätningar så att säga. Så att ja, jorden är inte helt rund, den är lite avplattad, men den är definitivt inte platt. Ja, det är ju, om man tittar på experiment så är det ju oerhört komplicerat, utan GPS:erna ska visa rätt. Man ska ha gjort rätt bedömning hur lång tid det tar för neutriner att passera genom jorden där gravitationsfältet ändrar på sig, vilket också ändrar rum och tid. Så det har faktiskt inte sett ens att de säger sig ha gjort. Men jag antar det. Och då behöver man ha en modell över jordens inre, eftersom lokala variationer i täthet i materien påverkar rumtidsavstånden som man försöker sig mäta. De apparater man har, visar de verkligen rätt? Och framförallt, det ska ju vara på några centimeter när man mäter. Och neutriner är komplicerade att skapa och komplicerade att detektera. Skapar de som precis där de vet att de säger att de gjorde det. Detekterar de som verkligen precis där man sa att de detekterades? I själva verket så tittar man ju på profiler där det är bara en ohyggligt liten andel av neutrinerna som faktiskt reagerar med detektorn. Och då säger man att den signaturen, att man har en profil med en statistisk fördelning av neutriner när man skapar dem. Det ska vara samma statistiska profil senare. Och de ska dansa i takt de här allihopa. Men är det så, säg att det finns neutriner av olika slag, att de ändrar sig, vilket man tror att det finns neutrinoscillationer, då kanske den här profilen ändrar på sig. Och eftersom den då ser annorlunda ut så kanske det är den effekten som gör att det ser ut att gå snabbare än ljusets hastighet. Det finns ju hur många saker som helst som de har tagit hänsyn till, men har de tagit tillräcklig hänsyn till det? Och är det en enda grej de har missat, så kan det vara just den grejen de har missat som gör att de mäter fel. Och historiskt sett, om man tittar på högenergiexperiment och så jämför långt senare med vad man vet om det här, så har man alltid gjort systematiska fel. Alltid. Det finns alltid. Det är bara frågan om hur stora det är. Hur mycket man har missat. Det tar tid innan man når den här konsensus. Det här att man tror sig, nu har vi bra koll på det här. Så det vore helt förbluffande om de inte har gjort något systematiskt fel. Det händer nästan aldrig att man inte gör detta då.
Särskilt när det är inga andra som har gjort liknande experiment. Då. Därför att genom att andra gör experiment så gör de kanske andra fel. Och det kan ni jämföra med hur det var i skolan. Det är precis samma sak fast på lite högre nivå, men det är lika. Säg att ni har en räkneuppgift i skolan och så tittar ni i facit och så stämmer det inte. Jaha, då börjar ni kolla era räkningar då. Och sedan så kanske man hittar ett fel och så stämmer det med facit då. Eller också hittar man inget fel. Då börjar ni misstänka, är det fel i facit eller är det fel på det jag har gjort? Vad gör man då? Jo, man frågar grannen eller någon man känner. Har du räknat det här problemet? Ja. Okej, vad har du fått? Har du fått samma svar som i facit då? Ja. Ja, men då tror man att man har gjort fel. Och så tittar man på vad den andra har gjort. Och så ser man kanske vad man har hittat. Då hittar man sitt eget fel. Vilket exempel på vad viktigt det är att det är granskningsbart och andra gör också. Eller också har den också personen gjort ett fel och inte fått samma i facit. Då tittar man på om man har fått samma fel som den personen. Om man inte har fått samma fel så misstänker man att man har gjort olika fel. Och så hittar man sina olika fel och till sist kanske man svår som i facit. Eller också har man kanske fått också samma svar men inte samma som i facit. Och då börjar man misstänka att facit är fel. Och så kanske man frågar efter det. Och efter ett tag så kanske man är helt säker på att facit var fel. Och så kanske man får fram orsaken var facit var fel. Jo, man hade bytt upplaga så hade man glömt ändra uppgiften i facit. Och det var förklaringen. Och sen har man nått ett samförstånd och allting är väl. Om man har gjort fel historiskt sett i CERN regelbundet. Och i det här fallet med det här med att man annonserade att man hade mätt att neutrin gick fortare än ljusets hastighet. Det hade man inte talat om innan. Och då har man ju egentligen brytit mot hur vetenskap ska gå till. Egentligen har ingen vetenskaplig upptäckt ännu gjorts. Man vet inte alls om det här är sant eller inte. Utan det är först när man har fått andra att granska här, har det varit, är det verkligen så att de har tagit hänsyn till allt? Eller är det något de har missat eller inte? Och först när man har gått igenom det här och alla är överens, att man når ett samförstånd att ja, jag har också kollat det här. Jag har också gjort det här experimentet. Experiment måste vara reproducerbart, det vill säga att jag kan göra motsvarande eller samma sak då, för att kolla det då. Och när andra har nått samma slutsatser, när det till sist börjar stabilisera sig, då har man en vetenskaplig upptäckt då. Och då är det dags att gå ut i pressen och tala om att nu har vi visat att ljusets hastighet inte är den maximala hastigheten, om det nu skulle vara så. Men där är det långt ifrån. Utan det här var vad som skedde nu, att CERN gick ut med en presskonferens innan det här hade granskats, var ju att man gjorde det till en, ja, vad ska jag kalla det för, kulturell nyhet, men det var ingen vetenskaplig nyhet. Det är det först när andra tycker likadant. Så om man tittar just på det experimentet med att neutrinen gick fortare än ljuset, så påstår man att man mät 20 cm när de här 17,3 milen. Och det tror man ju att man klarar av och att man har tajmat det här exakt. Men om man tittar på experimentet så är det ju väldigt många saker som går fel. Och de säger själva, de här som har gjort det experimentet på sin sista slide i sitt föredrag, att det här gäller under förutsättning att vi inte har gjort något systematiskt fel. Men det är just det som är grejen. Har de gjort fel eller inte? Och det är det andra ska kolla då. Och den processen har vi inte gått igenom ännu. Och jag skulle säga att 99,999% av alla fysiker tror att de har gjort någonting fel. Samtidigt så visar det också att det man har gjort inom experimentet inte är riktigt konsistent. För man har ju utgått när man mäter ifrån att våra tidigare teorier är riktiga. Mätresultatet bygger på att de teorier man nu säger är tokiga är riktiga. Så det hänger ju inte riktigt ihop. Utan då måste man bygga ihop allting så att allting återigen blir konsistent. Så även de nya teorierna som skulle då dyka upp måste tillämpas på det som man har från början gjort. Så allting går som i en loop. Det går runt, runt, runt ända tills man får att allting stämmer.